Ja, hallå, hallå. Hej. Ja, hej, det är Sosan, det är Sosan, det var. Ja, du är Sosan. Ja, har ni några djur som är löst? Nej, ni har ingen djur som är löst, eller? Ja, vi har några stycken djur i den här särskilt besöket. Okej, okej. Nej, jag såg på min gård så trodde jag att det var en räv, en katt eller hund eller någonting. Och så tittade jag. Och så, jag vet inte om du hör. Det är på gården och allting här nu. Okej, ja, det är lite dålig mottagning. Nej, herregud. Nej, jag håller på att springa runt och titta på gräsmattan. Gå inte dit nu då. Nej, gå inte dit. Rör den inte. Rör den inte. Rör den inte. Det är något stort grönt. Det ser ut som en... Men, försvinn! Okej. Okay. Ska man kontakta poliser eller vad fan? Ring polisen fort inte. Fan! Rör den inte. Det ser... Är det någon stor ödla eller? Ja, nej, det ser ut... Det är det här! Det är jävla gorilla för fan! Det ser ut som en katt typ. Okej. Okay. Brun... Nej, det här är... Akta! Jag tror det är det. Det är det man kan göra om man är osäker på vad som är djur. Så kan man ringa till djurambulansen. Så kan någon hjälpa... Det ser ut typ som en björn med hundansikt. Okej. Okay. Det är så stort. Jag tror inte vad det är. Ja, men det är en björn med hundansikt och kattsvans. Det är så stort. Randig är den. Okej. Ja, jag vet tyvärr inte. Ja, oh, den är på gården. Jag vet inte vad som ska peta på den. Ja, eller så är det faktiskt att ringa antingen till polisen eller till djurambulansen. Okay. Kan jag hjälpa er mer? Ja, bra, du gör det.